Hej, vi ska titta på prov i matte 3c. Och först så ska vi bestämma f' av 1 i de här två fallen. Och tänkte att vi skulle titta på det. Så det var f' av 1 vi skulle bestämma i båda fallen. Och då måste vi börja med att derivera funktionen. Och då ska vi se hur det går till. Enligt reglerna så har vi en sån här potensfunktion med x i basen, så ska vi flytta ner fyran och sänka exponenten med ett steg. Om vi har en konstant som är multiplicerat med potensen så får den följa med. Så 2 gånger 4 gånger x upphöjt till 3. Vi ska sänka exponenten med ett steg. Derivatan av x är 1. Vill man förstå hur regeln funkar så kan man ju se som x upphöjt till 1. Och så ska vi flytta ner konstanten framför och sänka med ett steg. Så vi får 1x upphöjt till 0. Och x upphöjt till 0 är 1. Så det blir bara 1 av det. Så det blir plus 1. Och ensamma konstanter som är termer, det vill säga att de är plus eller minus, de är, blir 0 när man deriverar. Så derivatan för alla x-värden är 8x uppe till 3 plus 1. Och så får vi sätta in x-värdet 1. Och då får vi 8 gånger 1 uppe till 3 plus 1. Och det är 9. I det här fallet så är det såklart ganska mycket krångligare. Och det som man kan tänka på här är ju att vi behöver skriva om den här funktionen till potensfunktioner för att kunna derivera. Och då är väl det mest framgångsrika att göra någonting sånt här. Att börja med att dela upp den där i två stycken delar. De där två. Sen så behöver vi minnas att roten ur x är samma sak som x uppe till 0,5. Så då får vi x uppe till 0,5 minus x uppe till 1 delat på x uppe till 0,5. Och jag skriver x uppe till 1 här för att kunna göra om det där lite senare. Sen, om vi delar med x uppe till 0,5, det är ju samma sak som att multiplicera med x uppe till minus 0,5. Så det blir 4x uppe till minus 0,5. Här kan vi ju förenkla. Det står x upp till 1 där uppe och x upp till 0,5 där nere. Så vi subtraherar exponenterna så vi får x upp till 0,5. Som ni ser har vi inte deriverat ännu, utan det här är bara en omskrivning för att kunna derivera. Och anledningen till att vi kan derivera nu är för att om vi tittar på vårt formelblad så har vi det här. Och då ser det ut så här om vi scrollar ner till derivator. Att den här typen av funktion kan vi derivera. Och visserligen också den där, men vi hade inte riktigt det läget. Så att vi behövde skriva om den till x i basen och en exponent. För att kunna derivera den. Som andra ord, den här kan vi derivera, men den här kunde vi inte derivera från början. Och än mindre den där. Och vad händer här nu då när vi deriverar? Så nu deriverar vi. Det första var bara omskrivning. Då får vi alltså, vi flyttar ner den där så det blir 4 gånger minus 0,5 gånger x upp till minus 1,5. Vi ska ju sänka exponenten med ett steg. Och minus 0,5 exponenten som har flyttat ner. Och så sänker vi 0,5 med ett steg. Då får vi minus 0,5. Vi snyggar till det här en omgång. 4 gånger minus 0,5, det blir minus 2 x upp till minus 1,5. Här kan vi inte snygga till det så mycket. Sådär. Och sen så ska vi sätta in 1 på x-plats. Och då kan vi ju göra på följande vis. Minus 2 gånger 1 upp till minus 1,5. 1 uppe till vad som helst blir ändå bara 1. Så det här blir minus 2. Minus 0,5
gånger x, förlåt mig, 1 upphöjt till minus 0,5, återigen 1 upphöjt till vad som helst blir 1. Så det här blir alltså minus 2 minus 0,5 som är minus 2,5. Bra, då tittar vi vidare på de andra uppgifterna. Ska vi se om vi kan få ett tomt ark här. Det var inte så där i alla fall. Okej, kan vi ta bort den där? Vi gör den långa vägen. Det var ingen bra grej. Ska vi se, kan vi få ett nytt? Så, förlåt mig för min otekniskhet. Så, nummer 2. Vi ska använda tangenten till den här funktionen för x lika med minus 1. X upp till 3 plus 1. Tangentens k-värde. Tangentens ekvation. Vi gör det. Ska vi se vart vi hade den där. Så uppgift 2a, då hade vi den här funktionen. X upp till 3 plus 1. Tangentens k-värde för x lika med minus 1. Det är precis samma sak som derivatan i x är minus 1. Så tangentens k-värde är exakt samma sak som derivatan för x lika med minus 1. Så vi behöver derivera. Och vi har en sån här potensfunktion. Och adderar vi en konstant så följer den inte med till derivatan. För att få reda på k-värdet så behöver vi sätta in minus 1 där. 3 gånger minus 1 upphöjt till 2. Minus 1 upphöjt till 2, det är 1 gånger 3. Så k-värdet är alltså 3. Men nu skulle vi ta reda på hela tangentens ekvation. Så vad behöver vi göra då? Tangentens ekvation är kx plus m. Och vi har tagit reda på vad k-värdet är. Det ska vara 3. Vi vet att tangeringspunktens x-värde är minus 1. Och när vi ska ta reda på tangentens ekvation så vill vi ha reda på m-värdet också. Vi behöver ha k och m. Och för att reda på k, eller för att ta reda på m i det här fallet, så behöver vi också y. För då har vi k, x och y, så kan vi ta reda på m. Och y-värdet, det är ju samma sak som f av minus 1. Notera att det inte är någon derivata här då. Så jag sätter in den där. Minus 1 upphöjt till 3 plus 1. Och vad blir det då? Minus 1 upphöjt till 3, det blir minus 1. Så det där blev totalt 0. Det vill säga när jag sätter in allt jag känner till i ekvationen så får jag följande. Sådär. Y är 0. K är 3, x är minus 1. Och då ser jag att här kommer det stå minus 3 plus m ska vara 0. Det betyder ju att m själv måste vara 3. Och svaret på frågan är då alltså y är lika med 3x plus 3. Bra. Då ska vi kolla vidare på vad jag hade för fråga här nästa då. En fyrverkeriraket skjuts upp från marken och dess höjd i meter över marken ges av funktionen h av t, där t antalet sekunder från att raketen skjuts upp. Förklara med ord kopplat till situationen ovan vad h av 2 är lika med 25 och h' av 2 är lika med 20 betyder. H av 2 är lika med 25, det betyder ju att vid 2 sekunder så är höjden 25 meter. Eftersom funktionen gav hur många meter upp raketen var. H' av 2 däremot. Om vi deriverar, som H' betyder att vi har gjort. Så betyder det att det är hastigheten. Vi kan alltid få enheten på derivatan genom att ta enheten på hela funktionen. Delat med enheten på variabeln, i det här fallet t. Och höjden var ju i meter och tiden i sekunder, så betyder det 20 meter per sekund. På B-frågan här så blir det klart lite värre. Här står det att H' av A är lika med 2 gånger H' av A plus 1. Och det här betyder ju i grova drag att hastigheten vid någon tidpunkt A
ser ut att hänga ihop med hastigheten för en tidpunkt som är precis en sekund senare. Och då kan vi också se att 2 gånger hastigheten för en sekund senare blir hastigheten för den tidigare tidpunkten. Så det betyder att hastigheten halveras om vi hoppar en sekund framåt under de första 5 sekunderna. Så man skulle kunna uttrycka det som att hastigheten halveras för varje sekund under de första 5 sekunderna. Och här i bedömningen så behöver man ha med ungefär den meningen jag sa för att få A-poänget. Man kan till exempel ha råkat vänt på det, att säga att hastigheten fördubblas eller att hastigheten bara minskar eller någonting sånt där. Med varje sekund för att få C-poänget. Sen har vi den här funktionen. Alva har hittat 2 nollställen till funktionen 3x plus 1 minus 3x över 3. Behöver hon leta efter fler nollställen eller kan hon vara säker på att hon har hittat alla? Nej, generellt kan man väl säga så här att har vi en tredjegrads funktion så kan det finnas 3 nollställen. Så man kan i alla fall inte vara säker på det utan att ha gjort eventuellt någon annan slags kontroll. Men man bör tänka att det kan finnas 3 stycken nollställen om man inte har hittat 3 nollställen, så bör man vara på det klara med att det kan finnas ett till. Så hon behöver hitta, åtminstone leta efter ett till, om vi säger så. Sen ska vi titta på derivatans definition i det här fallet. Vi ska beräkna f' av 2 i det där fallet och f' av x i det här fallet. Så jag tänker att vi tar och skriver lite där. Och då ska vi se vilket uppgiftsnummer vi var på. Kanske inte spelar så stor roll. Men på nummer 5a, 3x upp till 2, f' av 2. 5a, funktionen var 3x upp till 2. Och vi ska beräkna f' av 2 med derivatans definition. Så den vet vi inte än. Derivatans definition ser ut så här, att f' av vilket x-värde som helst är limes h går mot 0, f av x plus h minus f av x delat på h. Och vi behöver anpassa det här till våran funktion. Så h, det får vara med som en variabel för det är det som ska gå mot 0. Men annars så vet vi att x-värdet är 2, det vill säga att om vi ska räkna f' av 2 så ska x ersättas med 2. Funktionens uttryck är ju 3x upp till 2, så x plus å ska alltså in på x-plats. Så anpassar vi det här helt och hållet till våran funktion så kommer det se ut så här. F av x plus h. X är 2, så 2 plus h ska in där x står i funktionen. Då blir det alltså 3 och det blir 2 plus h. 2 plus h uppåt till 2 minus 3 gånger x uppåt till 2 delat på h. Och här är det också viktigt. Nej, nu skrev jag fel här. Ja, bra. Jag lägger till det där så får vi det rätt. Att man inte blandar för mycket, att skriva till exempel f' av x och så glömmer man att skriva med det där. Och det finns ett litet fel till man kan skriva på slutet här. Så det här stämmer ju för alla funktioner. F' av 2. Det här gäller bara för våran funktion och x-värdet 2. Och det här är lika med, och jag fortsätter att skriva med att det här ska vara gränsvärdet när h går mot 0. Jag får utveckla den här med kvadreringsregeln. Då får jag 4 plus 4h plus h upp till 2. Ja, fan, där ska det stå en 2 också. Undrar om vi kan göra det på något sätt. Nästan i alla fall. Okej. Okay. Det skulle stå
3 gånger 2 upphöjt till 2. Så minus 3 gånger 4 då blir det med andra ord. Och vi delar med h. Och när jag multiplicerar in där så får vi 3 gånger 4 där och minus 3 gånger 4 där. Så de tar ju ut varandra. Och det är ju himla lämpligt för då går det ju att förkorta här lite grann. Så 3 gånger 4 där, minus 3 gånger 4 där, det försvinner. Så för att komma ihåg, 3 gånger 4h, det blir alltså 12h. Och 3 gånger h kvadrat blir plus 3 gånger h kvadrat delat på h. Nu ser vi att vi har h överallt här. Så vi kan förkorta bort h om vi bryter ut h där uppifrån. Så får vi 12 plus 3h och delat med h. Kan vi stryka h där uppe och där nere. Och vi får att vi får 12 plus 3h. Här kan man ju här kan det också hända att det blir lite knasigt nu. Det korrekta är ju här att skriva att det här är lika med 12. Och det, jag har sett flera olika varianter här där man blandar lite och skriver med det här limet fortfarande när man har låtit h gå mot 0 och så vidare. Så för att det här ska vara riktigt korrekt så till exempel så behöver man skriva att f' av x är den där måste vara med till derivatens definition. Det är vanligt att man skriver utan den. Men det betyder ju bara sekantens lutning och inte tangentens lutning kan man säga. Och sen här på slutet att när vi har låtit h gå mot 0 som vi har gjort i det här fallet. 3 gånger 0 plus 12 är ju 12. Så tar vi bort det där tecknet. Så det här får man full poäng för. Sen så skulle vi på 5b så skulle vi göra följande. 5b vi hade funktionen a delat på x och så skulle vi bestämma vad f' av x var. Eller vi skulle visa att det var minus a delat på x kvadrat. Och då gör vi samma sak här. F' av osnyggt. F' av x enligt derivatans definition så ser det ut så här. F av x plus h minus f av x delat på h. Så anpassar vi det till våran funktion. Och nu ska vi ta derivatan för vilket x-värde som helst. I förra uppgiften var det ju för x-värdet 2. Så då ska vi se till att x plus h ska in på x-plats. Då får vi a delat på x plus h minus a delat på x. Alltihop ska delas med h. Och här är ju det lämpligaste, jag förstår att det går fort nu, men att förlänga med x här och x plus h här. Så vi får samma nämnare. Så vi kan göra förenklingar sen. Och det är ju inte alltid att det går så fort att se det. Så det blir gånger x där uppe. Och x plus h gånger x här nere. Och här får vi förlänga med x plus h. Och här får vi, där nere blir det samma nämnare också. Gånger x. Alltihop ska delas med h. Och då sätter jag bara ihop det till ett gemensamt bråkstreck där uppe. Och då får jag ax minus ax plus h delat med x kvadrat plus hx. Allting ska delas med h. Här uppe får jag då ax minus ax. Och det är ju bra. Och sen så får jag även minus ah. Oj, nu har jag glömt det jag snackade om att man måste göra. Den där måste vara med. Bra. Så här uppe kan vi göra lite förkortningar. Och sen så h
delat med h är ju egentligen delat med h inte delat, så vi kan vända upp och ner på den så småningom. Så vi får det till följande. Ax minus ax, det blir ingenting. Minus ah kommer det stå där uppe. Här nere kommer det stå x kvadrat plus hx. Och så bråk delat på bråk. Då får vi följande multiplikation istället. Vi vänder upp och ner på den. Och då ser vi att det går att förkorta bort h och h där. Så med andra ord så är det här limes då h går mot 0. H och h där försvinner. Det blir minus a. Sen får vi x kvadrat plus hx. Och nu är vi redo för att h ska gå mot 0. För vi har förkortat bort vårt h. Och h gjorde ju att det blev 0 både upp och nere. Jag vill låta h gå mot 0 och det, så kan vi inte ha det. Men om h går mot 0 nu så är det enda som händer att det där försvinner. Vi får a delat på x kvadrat, eller minus a delat på x kvadrat. Så minus a delat på x kvadrat, vilket vi också skulle visa. Och notera här att jag tar bort limes h gå mot 0 när jag har låtit h gå mot 0. Att jag tog bort det där var bara slarv. Så överallt där vi tänker låta h gå mot 0 så ska det här limes h gå mot 0 vara med. Ända tills vi har låtit h gå mot 0, då tar vi bort det. Och det där är svaret. Vi tittar vidare på provet och får scrolla ner till nästa sida här. I den här uppgiften ska du använda grafen till funktionen f av x i figuren nedan. Glöm inte att motivera dina svar. Stämmer det att f' minus 1 är större än 0? Om minus 1 betyder att vi kollar för x lika med minus 1. Här lutar det helt klart neråt om vi läser från vänster till höger. Och att derivatan är positivt betyder att det skulle lutat uppåt. Så nej, det stämmer inte. Tangenten lutar neråt skulle man kunna säga. För vilka x-värden är funktionen kontinuerlig? Då kan vi säga att grafen hänger ihop med sig själv. Hela vägen fram till dit. Och även efter det. Men just där vid x lika med 2 så händer det någonting. Så vi kan säga att den här funktionen är kontinuerlig för alla x som är mindre än 2. Och större än 2. Men just för x lika med 2 är den inte kontinuerlig. Så x ska vara både större än 2 och mindre än 2. Och så tittar vi på den här då. Och kanske kan göra så här. Ska vi se. Om vi kan få tillbaka den där. Då hade vi en funktion av följande egenskaper. F av 0 är 3. F' av x är större än 1. För alla x större eller lika med 0. Vilka värden kan f av 2 ha? Så, vad är det vi känner till då? F av 0 är 3. F' av x är större än 1. För alla x som är större eller lika med 0. Vilka värden kan f av 2 ha? Och jag ska försöka rita en liten graf av det här. Då ska vi se om hur snyggt det blir. Det blev inte så snyggt. F av 0 säger vi där. Det vill säga att när x är 0 så är y 3. Och vi ska fundera på om vi har x lika med 2 där. Ska vi fundera på vart kan det här vara? Om vi säger så här, lutningen på funktionen ska vara större än 1. Om jag ritar in en lutning, försöker i alla fall, som är precis 1. Så betyder det att om lutningen är precis 1. Så har jag ju kommit 2 steg upp när jag kommer till x lika med 2. Så om f' av x är exakt 1. Så är f av 2. Då går vi ju ett steg framåt, ett steg uppåt om lutningen är 1. Ett steg framåt, ett steg uppåt om lutningen fortfarande är 1. Det betyder ju att f' av 2 är exakt 5. Eftersom vi började på 3. Ett steg upp, ett steg upp. Men nu skulle ju lutningen vara större än 1. Och det innebär att funktionen kan ju se ut lite hur som helst.
Men den skulle också kunna vara bara en linje med en lutning som är precis lite större än 1. Hur som helst så kommer det här ge att f av 2 kommer vara större än 5. Men mer än så kan vi inte säga. Vi kan ju ha en funktion som ser ut sådär, grafen, eller den kan vara linjär. Det viktiga är att lutningen överallt är större än 1. Och då kommer det få konsekvensen att funktionsvärdet blir större än 5. Bra. Tack för mig. Hej då.